Då var vi inne på nästa projekt. Den här skruven är en vänstergängad M12x1,75. Så egentligen en standard M12 fast vänstergäng. Den ska sitta in i V-axeln på någon slags BRP 4-hjuling. Och den går inte i. Den gick ut därifrån utan problem. Sen satte man i en svänghjulsavdragare, eller en variatoravdragare, och tog bort variatorn. Sen går inte den här in och mer, så jag misstänker att gängan är paj in i V-axeln. För den ser bra ut den här. Och bara gjort en skiss här. Jag har aldrig gjort en gängtapp förut. Men jag har sett andra göra det, så jag ska ge det ett försök. Och nu har jag bara som höft att jag går 4 mm från centrum för att göra skäret. Så att man får en liten sån här läpp uppåt med en 2 mm radiefräs. Man kan ju beställa en gängtapp, men det vore ju kul om man fick ihop den här fyrhjulingen idag så den slipper stå. Om man mäter, nu har jag bara en standard gängtapp här som jag försöker kopiera lite. Och mäter man här så har vi 12,0 ungefär. Sen vrider man den lite grann. Här är alltså skäret. Har vi 12,07. För att den här delen just här är den som ska skära. Den här vill man inte ha att släpa. Då går den bara trögt och så... Ja. Det blir inget bra helt enkelt. Så diametern här ska vara mindre än här. Så det är inte bara att svarva en sån här rund och så gör man en gänga och skär lite spår och så funkar den. Men den kanske funkar nog bra för det här. Jag ska bara rensa till en befintlig gänga. Ja, jag har knappt inte hunnit börja svarva. Jag planade av den och så satt jag en dubb dit i. Och redan har man lyckats skada sig. Skulle släppa den här muttern. Av någon anledning så höll jag det här fingret här. Så då klämde jag den såklart lite emellan och spräckte nageln. Så nu blöder det ganska bra där. Får se, jag har ju 9 fingrar kvar så vi får se om de andra överlever i alla fall. Jag når inte nu va? Jo. Ja, det där var ju en bra gissning. Jag har en sån här liten förlängning till min dubb som jag ska prova. Som jag har gjort för ett tag sedan för ett specifikt jobb. Jag har ingen dubb med smal spets som jag egentligen borde ha nu. Jag ska se om det här blir nog stabilt. Det är inte riktigt rätt att göra så här, men det kanske funkar i alla fall. Tur att jag inte har tagit djupare så här, för jag kom just på att jag ska göra en vänstergänga och inte en högergänga. Nu börjar det gå lite tungt här. Så. Det blir min noll. Jag undrar om jag har förstört den här tappen nu. Nu fräser jag den som att det vore en höger tapp. Jag har inte hunnit skära djupt. Nej, precis. Jag ställer den typ så där.
Det var ju en osis. Det var för mycket skärdjup. Jag får gå. Jag får ta mitt nästa. Jag har två såna här fräser. Det här är den bästa gängtappen jag någonsin har gjort. Jag vet inte ens om den funkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Där blir det. Blir det fel nu, då blir det inte rätt. Ja, vad fan. Så mycket vet jag. Ja, det där suger ju. Det där suger riktigt mycket. Vad ska vi hitta på nu då? Det var tre vändor kvar. Åh, vad typiskt. Ämna jag har kvar nu i radiefräs, det är en 3 mm och det jag har använt är 2 mm radie. Om man kollar på en gängtapp från änden så jag ritar upp här, inte riktigt skalenligt kanske, men den här stora cirkeln, det är själva gängtappen. Den här lilla cirkeln, det är min 2 mm radiefräs jag har haft. Som har kommit ner, ja det skulle ju vara den här då. Har kommit ner så här och fräst. Och just den här punkten här, den måste jag få på precis samma ställe. Med en 3 mm fräs, och det kommer jag inte få om jag går ner på samma ställe till samma djup. Då hamnar den typ här nere kanske. Så när jag kommer in med den här, då måste jag gå ner. Så att det blir den här cirkeln istället. Det är här jag kommer ner då. Så jag har ritat upp bara i Fusion 360 12 mm. Sattit en 4 mm cirkel här. Precis vars min fräs då hade hamnat. Och sen fått sätta en 6 mm cirkel. Och se till att de tangerar. De möter varann här. Och då fick jag de här måtten. Så jag ska prova att köra på dem och så ser vi hur det går. Det är väldigt mycket grader på tänderna nu som pinnfräsarna har lämnat. Så jag ska försöka med gängfil. Väldigt lite tryck, jag försöker bara låta den gå själv här i. Och så är jag noga med att jag håller filen i en sån vinkel så att jag inte slöar ner tanden så. Den river ju som mer än att skära i pappret. Men
Jag vet inte om en Yangtap brukar kunna skära i papper, jag har aldrig provat. Den känns väldigt vass i alla fall. Jag hade ju kunnat bara kapa av den här lilla stumpen som sticker ut här på baksidan. Men istället har jag gjort en liten hylsa som jag har kapat så här, slitsat av. Så kan jag klämma runt den utan att skada tappen någonstans. Så kan jag svarva av det och så borra ett dubbhål. Ifall man vill ha styrning. Inte alls lika mycket nu. Den glider som bara över. Jag ska inte förstöra filen, men det verkar som att den har blivit hård i alla fall. Ja, nu har jag borrat ett hål här i en bit aluminium. Så ska jag prova om den här Yangtappen överhuvudtaget skär, fungerar alls. För jag vet inte det. Innan jag går och kör fast den in i en vevaxel. För det kan bli en dyr historia. Speciellt med tanke på att det inte ens är min vevaxel. Eller fyrhjulig. Vad fan funkar den? Eller? Nej, jag tror inte det. Jag tror den står ganska still. Jag blir mer förvånad om den funkar än om den inte funkar. Jag har ett kul projekt ändå. Fortfarande ska jag ju rädda en befintlig gänga. Och det är ju lättare än att skära en ny gänga. Det är inte riktigt de spånen man vill se från en gängtapp det är. Och den här är helt tom verkar det som, den verkar inte skära så mycket. Och det är fortfarande lika vasst. Jag misstänker att jag har fått skärgeometrin lite fel. Eller jättefel. Med tanke på att den är så vass som den är, men fortfarande vill det sig inte riktigt att det ska gå lätt att skära en gänga. Nej, jättelös. Men det blir en gänga i alla fall. Så det är ju inte... Det är inte det sämsta jag har gjort. Jag tror problemet är att den här skär inte. Den mosar som bara grejerna. Men är det bara första gängan i vevaxeln. Så länge tappen inte går av så gör det ingenting. Om första gängan är glapp. Ja, jag vet inte. Så här blev det i alla fall. Och nästa gång så kanske jag läser på lite mer om skärgeometrin, exakt hur det ska vara. Men såklart hade det varit smidigare att bara beställa en sån här. Sen är det ju så att om det är lite bråttom och man vill få grejerna färdigt så kan man i alla fall försöka att göra någonting. Därför gjorde jag den här